Hej på er allihopa! Och varmt, varmt välkomna. Jag ser att inte alla har hunnit sätta sig än, men vi måste faktiskt börja för vi webbsänder detta. Så nu kör vi! Är ni med? Härligt! Vad roligt att ni är så många som är här när vi ska ha den här debatten mellan Annie Lööf och Jonas Sjöstedt. Och jag ska också säga välkommen då, om jag tittade i rätt kamera, till alla ni som är med på webben. Och med mig som sagt var Annie Lööf och Jonas Sjöstedt, och jag tänker att ni vet vilken som är vilken. Den ena är partiledare för Centerpartiet och den andra för Vänsterpartiet. Ska vi ge dem en applåd? Härligt, härligt. Så de känner sig taggade och laddade. Och jag som har fått äran och glädjen att hålla ihop det här och försöka strukturera och spetsa till det heter Patrik Nilsson. Och till vardags så är jag samhällspolitisk chef på Företagarna som är en organisation för småföretagare. En annan viktig del i den här debatten är ju givetvis ni. Och ni är ju väldigt, väldigt många här idag. Det har till och med öppnats på läktaren här ovanför för er som inte ser det. Vilket är ju väldigt, väldigt roligt. Och det är ju också någon form av seger för demokratin kan man väl ändå säga i och med detta också. Så ni är också väldigt viktiga. Jag kommer ställa lite frågor härifrån ungefär i 45 minuter och sen den sista kvarten så hoppas jag att även ni har några frågor. Så ni, redan nu kan ni börja fundera på om ni har några och gärna då frågor som kan ställas till båda partiledarna i detta. Och nu är det tyvärr så att ni på balkongen här uppe har dragit nitlotten när det gäller just detta för att mikrofonerna är tyvärr här nere. Men jag vill gärna veta lite mer om er. Jag ser ju att det är väldigt många unga ansikten, så jag tänkte fråga hand upp. Så hur många är det som är studenter här på Karlstad universitet? Wow. Wow, ja. 80% kanske, 90 nästan. Eller någonting. Hur många av er är supporter till en av de här partierna, kanske till och med medlem? Ja, några stycken, inte lika många. Så kan man ju säga att det finns många hjärtan att vända här. Eller många unga hjärtan. Ni är ju båda, om vi ska börja då, är ju rätt så varma i kläderna när det gäller den här typen av debatten. Det här är ju del i en turné att ni kommer till Karlstad och ni har ju gjort det här i nästan ett år nu, om jag förstår, två stycken per termin. Och då vill jag ju första frågan, varför gör ni detta? Jonas börjar. Ja, det som jag tycker om med de här debatterna, jag kan säga att Annie Lööf är min favoritmotståndare, det är att vi är så oeniga så att det blir tydliga ideologiska skillnader. Säger man privatiseringar, säger man arbetsrätt, säger man någonting annat så kan man lita på att vi tycker olika om de här sakerna. Men jag tycker bäst om de politiska debatterna som är tydliga skillnader men som är schyssta också. Jag har alltid upplevt Annie Lööf som en väldigt schysst debattmotståndare. Annie? Jag tror att det som gör intresset så stort för de här debatterna det är att vi kan skilja på sak och person. Och precis som Jonas säger så tycker vi ju helt olika ideologiskt. Vi är varandras ideologiska motpoler i detta och det är ju de man ska debattera med och ha dueller med. För då blir det ju väldigt tydliga kontraster. Och ni ser också att även om man brinner för landsbygden eller brinner för välfärden så kan man ha helt olika vägar dit. Och det kommer nog bli väldigt tydligt under den här debatten. Och sen en annan del för anledning till att vi valde att göra de här turnéerna, det var för att ta de nationella debatterna ut från Stockholm och skapa möjligheter för fler att kunna se två partiledare och ha dueller. Så vi har varit i Östersund och i Umeå, i Malmö och i Jönköping och nu är vi i Karlstad. Och det känns fantastiskt roligt. Och på alla ställen vi har varit så har det varit fullsmockat. Och nu ser jag att det till och med sitter folk i trappan, vilket är väldigt roligt att se. Utmärkt. Idag kommer vi fokusera på tre stycken politikområden som alla är alltså heta i den politiska debatten just nu och sannolikt kommer de vara glödheta ända fram till valdagen. Det är väl min gissning. Vi kommer prata om integration, vi kommer prata om välfärd och vi kommer prata om landsbygden. Är ni två redo? Mm. Då kör vi. Så vi börjar med integrationen. Jag tror att många är överens om att vi har en stor utmaning när det gäller att ta hand om många nyanlända som har ändå kommit till Sverige den senaste tiden. Och här i Karlstad såg jag på Karlstad kommuns hemsida att det är 650 asylsökande som väntar på besked. Och börja i ett område där ni faktiskt tycker rätt så lika, det är när det gäller de tillfälliga uppehållstillstånden. Detta är ju något som förenar er, att ni värnar asylrätten i detta. Och det var viktigt dessutom för er båda två. Och det skiljer er från många av de andra partierna. Vill ni kommentera?
Alltså för mig handlar det om det mänskliga och asylrätten. Men det handlar också om att människor ska börja ett nytt liv. Jag är stolt över att Sverige tagit emot mer än 100 000 människor från kriget i Syrien. Jag tycker att det hedrar oss. Jag skäms inte ett ögonblick för det. Jag tycker att det är något av det bästa i Sverige. Och vi ska göra det så bra som vi bara kan. Men jag är helt övertygad om att någon kommer hit från krigets helvete. Så är det lättare att starta sitt liv, skaffa en utbildning, lära sig svenska. Om man vet att man får stanna. Om man inte bara är här på ett tillfälligt uppehållstillstånd och inte vet att man får göra det. Och jag vet att det är så mycket enklare att börja om sitt liv om man får leva med dem man älskar, med sin familj. Jag vill inte att vi ska vara ett land som håller flyktingar skilda från sina barn, från sina makar och liksom få vakna upp varje morgon med att fundera på hur de har det. Jag tycker att vi ska stå för mänsklighet och asylrätt. Annie? Här är faktiskt en fråga där jag och Jonas Sjöstedt tycker lika. Det vill säga, vi står upp för anständigheten i den delen av migrationspolitiken som handlar om rätten att få söka asyl. Att få komma till Sverige och få sin rätt prövad om man har asylskäl eller inte. Om man ska få stanna eller om man ska lämna. Jag tycker också att det är viktigt att barn ska kunna få återförenas med sin mamma och pappa. För mig känns det helt outhärdligt om jag skulle lämna min dotter ens på förskolan och aldrig mer få återse henne. Och den känslan tror jag vi alla måste börja med. Det här är ju människor som är på flykt. Mammor och pappor, barn som har samma känslor som oss. Men när man kommer till Sverige, då behöver vi göra en hel del förändringar. Vi behöver se till att mottagandet blir mycket bättre. Centerpartiet har föreslagit en obligatorisk samhällsorientering eller utbildning i början. När man ska lära sig om det svenska rättssamhället, lagar och regler. Det ska handla om hur Sverige som samhälle fungerar. För vi är faktiskt ett samhälle som har byggt upp ett antal dolda normer som vi kanske känner helt givna men som man faktiskt behöver ha i början. Det handlar om att se till att det byggs bostäder och att man får jobb när man kommer. Där jag föreslagit från Centerpartiets sida ett förslag där man tar bort arbetsgivaravgiften de två första åren när man anställer en nyanländ eller någon som är ny in på arbetsmarknaden. Det skulle ge bara här i Karlstad 700 jobb till nyanlända, i Värmland 1600 jobb. Så att vi politiker kan verkligen göra skillnad för de människor som söker sig hit och får uppehållstillstånd. Att faktiskt komma in i samhället, få ett arbete om vi gör rätt reformer. Du har också pratat om enkla jobb och kanske lönenivåer som ligger på en lägre nivå än detta. Men min fråga runt detta är ju då, vi har ju jobbat väldigt länge för att bygga bort de enkla jobben, så att säga. Vad finns det för enkla jobb kvar egentligen att skapa? Alltså jag är nog ganska präglad av min uppväxt. Jag är uppväxt i Värnamo och den regionen där jag kommer ifrån. På 90-talet när det var krig i Jugoslavien så kom det väldigt många därifrån till Sverige och min hemregion tog emot flest människor på flykt per capita. Efter 5 år när de hade fått uppehållstillstånd så hade 86% arbete. Alltså 86% efter 5 år. I Malmö var motsvarande siffra bara drygt 30%. Och det här visar faktiskt att det går och att det inte är självbestämt att bara för man kommer till ny till ett land så ska man parkera sig utanförskap. Utan har man rätt förutsättningar för företagsamhet och har man politiskt ledarskap lokalt så kan man faktiskt se till att människor kommer i arbete. Men det som gör mig så frustrerad nu det är att vi dömer människor till livslångt utanförskap och låga bidrag. Det finns samhällen även i Karlstad där det lever människor som på låga bidrag under en väldigt lång tid. Och jag kan inte acceptera det. Jag tycker inte det är solidariskt. Och därför vill jag öppna upp möjligheten för vad man nu väljer att kalla det. Fler enkla jobb, lärlingsjobb eller olika delar. Där man får en möjlighet att bryta ett lågt bidrag, ett bidragsberoende på låg ersättning. Och komma i arbete till ett högre inkomst. Och faktum är att när jag presenterade detta för ett år sedan så sa LO att det var apartheidpolitik och det var vidrigt och hemskt. I förra veckan så hade de en presskonferens där de sa att vi måste nog gå den här vägen. Vi måste titta på och se vad finns det för stenar att vända så att nyanlända människor faktiskt kan börja sin resa här i Sverige med ett jobb och en egen inkomst. Och jag hoppas att de håller i detta så att vi faktiskt kan ge dem en schysst start när de kommer till Sverige. Jag skulle säga att huvudproblemet är ett annat. Sverige är ett ojämlikt land och vi blir allt mer ojämlika varandra. Och det här syns också när vi tar emot flyktingar. Ofta är det kommuner med låga inkomster som inte är jätterika som tar emot väldigt många flyktingar. Men några av Sveriges absolut rikaste kommuner säger att här
Här ska ingen komma hit. Vissa skolor har massor med nyanlända barn, andra har knappt någon. Det är inte schysst. Det är inte rättvist. Inte mot flyktingarna. Och jag menar att det här är någonting som vi ska göra tillsammans i Sverige. Och det är bättre för integrationen. Och då kan inte Sveriges rikaste bostadsområden, skolor och kommuner smita undan. Det här är någonting som vi måste göra tillsammans. Sen menar jag att Sverige har en stark arbetsmarknad. Vi har brist på undersköterskor, byggnadsarbetare, på ingenjörer. Det vi behöver är att utbilda människor så att de kan ta de jobb som finns. Vi satsar på utbildning. Centerpartiet skär ner på utbildning i sitt budgetförslag. Och det är det som är lösningen. Vad händer om man börjar sänka lönen för de som har kommit hit nyss? Det som Centerpartiet föreslår. Jo, man kommer på sikt att sänka lönen för väldigt stora grupper i det svenska samhället. Man kommer att sätta asylsökande och nyanlända mot de som har varit på svensk arbetsmarknad länge. Och de grupper som redan idag har väldigt svårt att klara sig på en låg lön kommer att få det ännu tuffare. Jag tror att det är dåligt för integrationen. Rättvisa är modellen också för att ta emot människor på flykt. Alltså om det hade varit så som Jonas Sjöstedt säger, så hade jag givetvis inte presenterat ett sånt här förslag. Vi har under decennier drivit på för att minska den regionala och sociala klyvningen av vårt land. Och den största klyftan idag, det går mellan människor som har jobb och som inte har jobb. Och vi måste se till så att inte en ny social underklass växer fram. Så att vi får fler människor som lever på låga bidrag, som inte har en chans att klara sig. Som inte har en chans att köpa den där overallen som är viktig i november när barnen behöver ha den till förskolan. Vi måste se till att fler får ett jobb och en egen inkomst. Det är klart att vi måste utbilda människor. Det finns liksom ingen konflikt vad gäller utbildning. Utan vi måste se till utöver det att människor faktiskt lyft från utanförskap. Och det är jag besjälad av. Att se till att de ska kunna jobba. Att se till att de som kommer i 35-40-årsåldern och som inte har en grundskolutbildning knappt, som inte har en gymnasieutbildning, det är ungefär hälften av de som kommer till vårt land som har en ofullständig gymnasieutbildning. De personerna kan vi inte sätta i skolbänken i först grundskolans 9 år och sen gymnasiet och sen eventuellt en yrkesutbildning. Utan vi måste se till att de människorna kommer i arbete, kan utbilda sig på jobbet. Jag vill gärna se fler yrkesanpassade SFI. Där man lär sig svenska samtidigt som man lär sig sitt jobb på jobbet. Det finns så mycket viktiga delar som vi måste göra. Men parkera inte människor utanförskap, för då kommer klyftan att öka mellan de som har jobb och de som inte har jobb. Och det kan jag inte acceptera. Varsågod Jonas, du får svara på den. Gärna det. Här finns tydliga skillnader. Ni tog bort svenska studier från första dagen på asylmottagandet. Nu bygger vi upp det igen. Svenska är nyckeln till att komma in liksom på arbetsmarknaden och kunna bygga ett nytt liv. Vi satsar på att bygga bort bostadsbristen som inte minst drabbar nyanlända. Det skär ni ner på i statsbudgeten. Vi satsar på utbildning, ni satsar mindre. Därför att det är alltid viktigare för Centerpartiet att sänka skatterna för de som har mest och framför allt för vissa grupper av företagare. Men vi har ju testat det. Under förra mandatperioden då genomförde ni en rabatt som innebar att arbetsgivare fick lägre arbetsgivaravgift för ungdomar som redan hade arbete. Det kostade staten 17 miljarder kronor per år. Det är en otroligt stor summa. Men vi märkte att det hade nästan ingen effekt, så vi tog ju bort den. Och sen dess har ungdomsarbetslösheten fallit snabbt. Ni har liksom bara en lösning. Det är att sänka skatterna för företagen. Och sen när ni märker att det inte funkar, ja då ska ni sänka skatterna ännu mer för företagen. Men problemet är att företagen ropar efter arbetskraft men inte hittar de som har rätt utbildning. Och det är det som vi ska göra. Det bygger också ett jämlikare Sverige, det bygger ett modernare Sverige, det bygger upp vår konkurrenskraft och bättre miljö. Det som Jonas Sjöstedt nu säger, det är vad vi nu brukar beteckna som alternativa fakta, för det stämmer inte. Jag ska bara påpeka att det är då finansutskottet som står för de alternativa fakta. Ni kan kolla efteråt. Nej, men det finns ju faktiskt en utvärdering på hur många jobb som skapades för unga människor under de här åren. Och det ska inte underskattas att det innebar att fler unga fick jobb. Men vi har också lyssnat på den kritiken och gjort om detta. För att det som var kritiken från experterna på den reform som vi gjorde för ett antal år sedan, det handlade om att den var för liten. Och att den inte var tillräckligt precis. Så det vi nu har presenterat, det handlar om att ta bort arbetsgivaravgiften helt. Alltså ta bort kostnaden för att anställa. Men också göra det under de 2 första åren.
för nyanlända och för unga till exempel när de kommer nya. Och där hade vi ett stort ekonomiskt tungt seminarium för bara ett halvår sedan där vi fick mycket cred ifrån de som skapar jobben men också de som sitter på fakta. För vi måste ha faktabaserade reformer när vi gör detta. Vi måste göra skillnad i verkligheten. Inte för att jag ska vinna en debatt mot Jonas Sjöstedt utan för att de människor som behöver jobb ska kunna få det, som ska kunna betala sina räkningar. Det är ju därför vi är politiker. Vi vill göra skillnad i vardagen. En annan viktig del, för nu hör ni ju att vi tycker lite olika. Vi brinner säkert båda två, eller vi gör det, för en bättre integration och för att fler ska få arbete. Men han lyfte de frågorna som han tyckte var viktiga. Låt oss mig ta rutavdraget. 4 av 10 personer som arbetar inom rutsektorn har utländsk bakgrund. Hälften av företagarna inom rutsektorn är kvinnor. Det här skiljer ut sig från många andra sektorer. Och vi vet att för många har rutsektorn varit en väldigt viktig inkörsport till att lära sig svenska. Men också till att få sitt första arbete och den här stoltheten av att få ett lönebesked. Den vill vi utveckla. Vi vill att fler tjänster ska ingå. Vi vill höja taket så att fler får möjligheten att använda detta. Men framförallt för att fler människor ska kunna få jobb. Duktiga killar som kommer till Sverige som är duktiga på IT så har vi utvidgat det till IT-tjänster. För att man ska kunna hjälpa exempelvis äldre som inte är lika duktiga på det att kunna få hjälp i hemmet med IT-tjänster eller liknande. Det vill de ju skära bort, eller ni vill till och med ta bort rutavdraget. Fast i budgeten som ni har förhandlat med regeringen så köper ni de delarna som Centerpartiet har fått in. Men det här är problemet med Jonas Sjöstedts politik. Att de har en väldigt tydlig ideologisk socialistisk agenda, men sen sitter de och förhandlar. Och då får de köpa regeringens migrationspolitiska åtgärder när det kommer till budgeten. För ni står bakom den budget som regeringen har lagt. Ni får köpa att rutavdraget utvidgas trots att du står här och säger emot detta. Och ni får köpa ett antal av de delarna som smärtar. Det tror jag i Vänsterpartiets skäl. Men det är faktiskt de åtgärderna som funkar, de ni är emot. Jonas, du ska få chansen att säga emot det här, men sen ska vi byta ämne efter det. Mm. Det är riktigt att man kompromissar när man gör en budget. Det innebär också att vi har fått igenom 10 miljarder till välfärden, gratis glasögon till barn, satsningar på förlossningsvården, mycket annat också. Men jag hade gärna kapat mer er ut, det är ingen hemlighet att det är så. Vi har lyckats ta bort stödet för poolrengöring i hemmet, om ni har en hemmapool. Sorry, vi gjorde det. Det var inte så många som använde vi det. Vi har tagit bort stödet för annorlunda cocktailparty, någon brukar göra det med rutavdrag. Sorry, ni får inte det längre. Men vi tycker att det är rimligt. Och jag funderar, tänk efter. Vilka tror du som använder mycket rutavdrag? Är det de som bor i Filipstad eller de som bor i Danderyd? Fundera. Och titta, ja, precis, rätt svar. Otroligt, det satt direkt. Det är ju så att det är en direkt omfördelning från landsbygdssverige och låginkomsttagare till att betala sånt som man faktiskt kan betala själv. Som att någon städar hemma i ens hem. Du får gärna ha någon som gör det, men du får faktiskt inte låta dem som bor i Filipstad betala för det. Det är det som är skillnaden mellan oss. Och sen en annan sak. Jag tycker Centerpartiet har en sån otrolig övertro på statliga lösningar och statlig centralism. Därför att det ni har sagt det är att om inte arbetsmarknadens parter sänker lönerna för de som redan har sämst löner, då ska vi gå in och bestämma det från statens sida. Rör inte lönebildningen. Det fungerar utmärkt utan statlig inblandning. Förstatliga inte det här. Låt fackföreningarna och arbetsgivarna förhandla med varann. Funkar utmärkt, kalla svenska modellen. Ni öppnar ju sköna... Ni öppnar nya spännande burkar här hela tiden, så vi kör vidare på det här spåret ett tag till. Det här var också en omgång av alternativa fakta. Vet ni vad? Majoriteten av de som köper uttjänster tjänar under 32 000 kronor i månaden. Det är viktigt att komma ihåg. Det är också viktigt att konstatera det sista som Jonas Sjöstedt tog upp. Det stämmer ju inte heller. Utan det vi behöver göra, det handlar om att se till att skapa nya möjligheter för nyanlända att komma i arbete. Då har vi föreslagit en modell som heter ingångsjobb. Nu öppnar till och med LO upp för det. Jag vet att regeringen tittar på detta. Vi vill att parterna kommer överens om så att säga, lärlingsavtal för nyanlända att komma i arbete. Kommer de i arbete så är vi beredda att ta bort eller sänka inkomstskatten kraftigt för dessa så att man får behålla mer pengar i plånboken. Men vi är också beredda att se till att det ska uppmuntras från företagens sida att anställa just dessa. Varför gör vi detta? Vi gör ju det för att fler människor ska få chansen att leva på sin egen lön.
Fler människor ska få chansen att ha stolthet, att få kollegor, få möjligheten att kunna komma in i värmen på ett företag. Och vi vill inte lagstifta om några löner, du har helt fel där. Vi vill lagstifta om en ny anställningsform. Det finns ganska många anställningsformer i Sverige idag. Men inte någon som omfattar de människor som är helt färska. Och det är vi beredda att göra om inte parterna tar sitt ansvar. För jag kan inte acceptera att hundratusentals människor kommer vara ödesbestämda att leva ett livslångt utanförskap. För gör man det, då kommer social oro och andra negativa spiraler. Och jag tycker det är märkligt att Jonas Sjöstedt som socialist inte är mer solidarisk och kan faktiskt godkänna att en ny underklass växer fram i Sverige. Det är sista ordet på det här. Det är utmärkt om Centerpartiet inte längre vill lagstifta om löner, men ni ville det för något år sedan. Ni liksom sa att blir inte någonting med parterna så är vi beredda att gå in och lagstifta. Jag tror att det behövs massor med lösningar som kombinerar praktik, utbildning, språkstudier, arbete. Man måste vara kreativ, man måste vara öppen. Men skillnaden är att när vi tänker så här, hur ska vi ge den här människan en utbildning så att den kan få arbete eller starta ett företag i Sverige? Så tänker borgerligheten, aha, hur ska vi kunna använda den här människans situation för att sänka skatterna för företagen eller sänka lönen för människor som redan har låg lön? Det är klart, det är ju det som är skillnaden. Vi byter ämne. Är ni med? I mitt jobb så åker jag ofta runt i landet. Det ingår liksom i uppgiften. Och jag kan väl säga att rätt så ofta så får jag den där lilla känslan. Här kommer Stockholm. Nu låter jag lite norrländsk, jag kan inte låta värmländsk. Jag ber om ursäkt för det. Och för mig är det liksom rätt svårt för att jag fortfarande känner mig som smålänning även om jag inte låter så mycket så. Men jag har också en känsla av att det är en växande liksom uppfattning att beslutsfattarna i Stockholm kommer lite längre bort ifrån egentligen Sverige i det sammanhanget. Och att många ute i landet menar att det finns lite förståelse för landsbygdens villkor. Delar ni den här uppfattningen? Jonas? Nej, jag tycker att det är helt sant. Jag tycker att den politiska debatten i riksdagen och i Stockholm går liksom runt livsvillkoren i Stockholm, inte hur det ser ut i det som faktiskt är större delen av Sverige. Och jag tycker att det är ett stort bekymmer. Och det hänger också ihop med medias utveckling. Ibland när man ser reportage från Landsbygdssverige så känns det som att det är en sorts utlandsrapportering nästan som man ägnar sig liksom åt och landar där och gör ett reportage eller så. Och det vi ser är oerhört allvarligt. Det är därför att samhällsservice utarmas i stora delar av Sverige. Många vill bo i Landsbygdssverige på mindre orter men funderar på, finns det jobb åt oss bägge? Finns det en bra skola? Hur långt måste jag åka när vi ska föda barn till förlossningen? Kommer ambulansen i tid? Alla de här sakerna. Och det är faktiskt ett politiskt ansvar. Marknaden kommer inte att se till att det finns lika bra förlossningsvård i Sollefteå som i Stockholm. Marknaden kommer inte att se till att det finns vårdcentraler över hela Sverige. Det måste vi se till att det faktiskt fungerar. Och där tycker jag det finns anledning till självkritik. Massor med statliga jobb har flyttat från landsbygden till stan. De kan flytta ut igen. Det tycker jag de kan göra i väldigt stor liksom omfattning. Vi kan ha speciella insatser för att rekrytera akademiker. Det är stor brist på poliser, läkare, lärare i många kommuner i Sverige. Ja, men gör en deal som det finns i Nordnorge. Bo där ett antal år och få studiemedlen avskrivna. Det är mycket bättre än att ha stafettläkare eller brist på utbildade lärare till exempel. Och här måste det finnas liksom en mer kraftig politik. Vi fick igenom en landsbygdsutredning som kom med en hel del konkreta förslag och nu vill vi börja genomföra dem på allvar. Annie. Innan jag kom in på landsbygden som ligger mig varmt om hjärtat skulle jag bara vilja säga att det är ju inte marknaden som har stängt BB i Sollefteå. Det var ju inte marknaden som stängde Bollnäs sjukhus utan det var ju socialdemokrater och miljöpartister och delar av Vänsterpartiet. Inte minst i Västernorrland. Inte hela Vänsterpartiet men delar av dem. Det var politiker som valde att stänga ner detta. Och de som har räddat så att det finns kvar Bollnäs sjukhus, det är ju faktiskt privata företag som har gått in och som driver dem vidare så att den möjligheten finns kvar. Tänk om Västernorrlands politiker skulle godkänna att en privat aktör tar över BB och Sollefteå. Det skulle innebära att det blir kortare för den kvinna som ska förlösa sitt barn och inte behöva åka på de guppiga, långa, hala vägarna som är till Örnsköldsvik till exempel. Det skulle innebära ganska mycket. Men det måste givetvis vara till hög kvalitet och upprätthålla hög kvalitet. Och jag vet att vi delar de åsikterna där. Men det är inte marknaden som har stängt utan det är politiker och oftast vänsterfärgade sådana. För mig då, om jag återgår till landsbygden. Jag är uppvuxen
på landsbygden. Jag är inte ens uppvuxen i ett samhälle utan ren och skär landsbygd. Vi har fortfarande inte bredband eller fiber där ute. Det finns ingen mataffär utan det finns ett missionshus och så lite gårdar. Och när jag, det har ju givetvis präglat mig och varför jag tycker att det är viktigt med lika villkor oavsett var man bor. Det finns ingen busslinje utan det finns en skolbuss som åker där en gång om, två gånger om dagen. Men när man pratar med de människor som bor i min hemby Maramö så handlar det ju om att kunna vilja bestämma själv och att kunna göra själv. Att ha möjligheten att kunna driva sitt företag och även om man är bonde eller om man driver ett rotföretag eller om man driver på lite längre på distans då ett äldreboende eller liknande. Att kunna ha möjligheten att driva företag för det skapar jobb och då skapar det attraktivitet. Det är också viktigt att kunna bygga bostäder ute på landsbygden. Såväl trygghetsboenden, särskilda boenden som villor för barnfamiljer att flytta dit. Och att ha farbara vägar. När vi satt i regeringen så gjorde vi ett antal saker för att förstärka landsbygden. Vi kunde gjort mer, men vi gjorde ganska mycket. Bland annat fördubblade vi nästan anslagen till enskilda vägar. Det är sånt som ofta glöms bort. Enskilda vägar, det är de här kapillärerna ute på landsbygden. När man satsar på den stora motorvägen så glömmer man det som går till varje hus och till varje samhälle. Där är det också viktigt att satsa. Vi lägger mer pengar på regionala järnvägar än vad Vänsterpartiet och regeringen gör i sin budget. 500 miljoner mer för att rusta upp de banorna som ofta glöms bort. Som ligger ute i regioner som har långt till centrala städer. Mm. Och landsbygdskommittén så säger ju alla partier överens om. Men vad vill Vänstern göra? Alltså jag tror att det finns några nycklar. Det ena är att ha bra samhällsservice, både service runt om i Sverige. Både jag och Annie Lööf har besökt BB i Sollefteå. Men en viktig skillnad det är att medan Centerpartiet vill skära ner 5 miljarder per år på sjukvården i statsbudgeten som kommer att drabba direkt och göra det svårt att öppna BB i Sollefteå igen så föreslår vi idag en stor satsning på förlossningsvården över hela landet. Därför att det är viktigare att sänka skatterna för Centerpartiet än att satsa på välfärden. Och en välfärd som är driven av vinstmotiv och som är privatiserad den söker sig dit marknaden finns. Det är därför öppnar mycket fler privata vårdcentraler där inkomsterna är höga och där det bor många människor. Och då utarmar det välfärden på andra håll. Och den gör den också mindre pålitlig. I Småland, inte långt från där Annie Lööf är uppväxt, så gick det en hel kedja av vårdcentraler i konkurs över en natt. De meddelade patienterna på Facebook att deras besök var inställda. Alltså den sortens sjukvård kan vi inte ha. Vi måste ha en samhällsservice som vi kan lita på. Det finns andra viktiga skillnader också. Jag menar att globala storföretag som utvinner resurser i Sverige. Vi har unika mineraltillgångar, vi har rik vattenkraft, skog och annat också. De måste faktiskt göra rätt för sig. Men Sverige är kanske det land i världen där det är mest fördelaktigt till exempel för den globala gruvindustrin att hämta hem rikedomarna. Vi tar inget betalt för det. Jag menar att vi ska göra det och vi ska låta pengarna gå till de regioner där man faktiskt exploaterar rikedomarna. Marknaden fixar så att säga inte det där. Sen menar jag att klimatfrågan är en enorm möjlighet för landsbygdssverige. Det är här vi ska producera biogasen. Det är här vi ska producera vindkraften, gärna ägaren själv. Det är här de flesta solcellerna kommer att finnas. Men då måste man inse att vi måste göra en klimatomställning som är på allvar. Och Centerpartiet är ju det bästa klimatpartiet i alliansen. Problemet är att det är ungefär lika bra som att vara den bästa slalomåkaren i Bangladesh. Därför de andra partierna i alliansen är liksom inte intresserade av att göra det här. Det är mer att det kan bara en rödgrön majoritet fixa de här investeringarna och vi ser hur de ökar idag också. Vi drar oss in i välfärdsområdet som ni hör, men jag tänkte att ni måste ändå förklara att varför Sollefteå kommer upp hela tiden. Om ni inte kommer ihåg det så var det för några veckor sedan så var det en kvinna som födde en väldigt frisk och glad dotter i bilen till Örnsköldsvik för att hon inte hann till BB, så du känner ni till den historien. Men Annie, varsågod replik. Alltså, för mig handlar det om miljöresultat på det sista. Nu ökar klimatutsläppen under Vänsterpartiet och Socialdemokraternas regeringstid. Under Centerpartiets regeringstid så minskade klimatutsläppen. Andelen förnybar energi ökade kraftigt under vår tid vid makten. Nu står vindkraften still. Jag hade önskat att den här regeringen också hade kunnat leverera, för det hade varit bra för klimatet och för miljön. Och vi måste lägga förslag som gör nytta och som ser till att landsbygden verkligen är den resurs
i den gröna omställningen som den faktiskt är. Med sol, vind, vatten, bioenergi och all den kraft som skogen kan innebära för många olika produkter att kunna ställa om. Men låt mig komma tillbaka lite kort till det som Jonas också tog upp med regionala skattebaser. Under väldigt lång tid när man reser runt i landet och även i mitt eget parti så har det här varit en stor fråga. Det är att man känner att lever man på landsbygden så är man tärande. Många uppfattar det när man bor i storstan som de som bor på landsbygden, de kostar bara pengar. Och vi ska skicka bidrag dit. Och det där skulle vi vilja vända på, för att på landsbygden, där finns ju basindustri. Där finns skogen, vattnet, råvarorna. Vi skulle vilja införa regionala skattebaser där man får behålla mer av den kraft som produceras regionalt. Och där vi öppnat upp för att ha med vattenkraft och vindkraft till exempel vad gäller fastighetsskatten, att den kan regionaliseras och få stanna kvar i bygden. Jag tror att det är ett sätt att kunna vända på perspektiven, att landsbygden är en närande del av Sverige, för vi behöver ha tillväxt i hela landet. Tittar man på vård då, det är ju klassiker att Jonas Sjöstedt, han hatar ju privata alternativ, att människor ska få bestämma, det är ju liksom inte hans melodi. Men tittar man på patientnöjdheten här i Värmland till exempel, så den som har högst nöjdhet här i Värmland, vårdcentralen, det är Svea vårdcentral i Säffle. Det är ett företag som står bakom det. Tittar man på de fem bästa, eller mest, de man är mest nöjd med här i Värmland, så är 3 av 5 privata. Om hans förslag går igenom nu som ligger på bordet, att man ska förbjuda vinster och förbjuda företag i välfärden, ja, då kommer de här försvinna. Och det kan ju vara kul om man är socialist, men vad innebär det för de som bor i Säffle? Och vad innebär det för den äldre som bor på det där äldreboendet som de är nöjda med och där de driver det, där det inte finns några andra alternativ? Ska man få åka längre då bara för att Jonas Sjöstedt ska bestämma att det inte ska finnas några alternativ utan bara kommunala? Vad hade hänt i Bollnäs när vänsterpolitikerna bestämde att lägga ner Bollnäs sjukhus? Skulle de som bor i Bollnäs då få åka ännu längre till sitt sjukhus? Tack och lov fanns det en annan aktör som kunde gå in och ta över detta. För mig handlar det inte om vem som driver de här. Utan det handlar om att man ska ställa stenhårda kvalitetskrav. Det ska vara skarp tillsyn. Det ska vara samma peng oavsett aktör. Och sen ska man få möjligheten att fokusera på verksamheten. Och människor ska kunna välja. Och sköter man sig inte, oavsett om det är en kommunal skola eller en privat skola eller vårdcentral, ja, då ska man inte få existera. Då ska man stänga. Men man måste kunna ha alternativen. Och det måste vara kvaliteten som är i centrum, tycker jag. Vi har ju gått över till välfärden som ni märker, så vi håller oss här helt enkelt. Varsågod, Jonas. Om du tillåter ska säga några saker om det som Annie Lööf började med också. Det är faktiskt helt rätt i att utsläppen ökar nu och de minskade under alliansens tid. Förklaringen är att vi hade en djup ekonomisk lågkonjunktur som man inte bara kan skylla på alliansen, det håller jag med om, för en global nedgång, och att det nu går väldigt bra för svensk ekonomi. Det finns ett samband mellan tillväxt och utsläpp som vi måste bryta. Det är en av de stora utmaningarna i klimatpolitiken. Men för att göra det så måste man också våga säga saker som är lite obekväma. Och det tycker jag att Centerpartiet har svårt för om man verkligen ska ta klimatfrågan på allvar. Vi måste minska lastbilstrafiken. Vi måste minska flygandet. Och vi bör göra det billigare att välja det miljövänliga som tåget till exempel istället för flyget. Och då måste man våga ta de besluten. Jag tycker inte riktigt ni vågar göra det. Jag håller med dig om att det är rätt att ha lagstiftning som ser till att mer av vattenkraftens vinster, mer av vindkraften stannar regionalt. Skulle gärna göra en sån uppgörelse som vi fick med oss regeringen på det. Men jag förstår inte varför ni säger nej till att gruvbolagen också ska få betala för sig när man tar upp de här enorma rikedomarna från Sverige. Då är det som ni tappar det här, att den bygd som man exploaterar också ska få tillbaka någonting. Sen när det gäller välfärden så tycker jag det är viktigt att skilja på ett par saker. Jag tycker att man absolut ska kunna välja vilket äldreboende man tycker är bäst. Vilken vårdcentral man tycker är bäst. Jag tycker att det är bra om det finns olika utförare. Jag gillar föräldrakooperativ, jag gillar stiftelser. Jag har varit på många välskötta sådana verksamheter. Men jag tror inte att vinstjakten hör hemma i välfärden. Därför att den leder till att man sparar ner på det som behövs mest. Det som är själva kostnaden, och det är personalen. Det blir färre lärare i skolorna, svårare för de som är där. Undersköterskorna i privat äldreomsorg, de har lägre löner och de känner riktigt uselt som det är från början. De har färre arbetskamrater, fler otrygga jobb. Jag tycker att de är värda bättre arbetsvillkor. Och Sverige är unikt. Det är bara Sverige i hela världen, nu när Chile håller på att ändra sig, som tillåter obegränsade vinstuttag ur skolan. Bara Sverige i hela världen. Ett enda land till överväg att införa det här, och det är Trumps USA. Det visar ju idiotisk själva idén är att det är på det sättet.
Annie. Men om man förnedrar den här ideologiska debatten till verkligheten så innebär ju det att om man genomför det som hans, som Jonas Sjöstedt säger, så innebär det att alternativen försvinner. Till och med de här ideella aktörerna, de har ju själva gått ut och kritiserat att genomför man Jonas Sjöstedts förslag här så slår man undan benen även på de som är ideella föreningar eller stiftelser som driver välfärdsverksamhet. Och jag kan inte gå med på det. Jag tycker istället att man ska ställa stenhårda kvalitetskrav och att man ska investera i verksamheten. Självklart, för det är bara så man kan öka såväl patient- eller elevnöjdheten som medarbetarnöjdheten, att man har bra kvalitet. Och det är det som gör att undersköterskor kan få möjligheten att få upp sin lön genom att ha flera olika arbetsgivare att välja med, för att ta ett sådant exempel. Men man tittar på klimatet igen som Jonas Sjöstedt tog upp med lastbilsskatt och flygskatten, så låter det ju väldigt bra, och det låter som att här gör man ett krafttag för att få ner klimatutsläppen och ställa om transportsektorn. Och hade det haft den effekten, då hade jag tryckt ja direkt på det här. Men tittar man till exempel på lastbilsskatten som nu regeringen har pausat för man tycker inte att den har tillräckligt bra effekt. Jag välkomnar att regeringen har kommit till det uppvaknandet. Då inser man att det är ju inte en skatt på utsläpp, utan det är ju både en smutsig diesellastbil från 70-talet och en modern neutral lastbil från 00-talet som beskattas lika. Istället så vill Centerpartiet ställa om lastbilsektorn och ha förslag på en lastbilsbonus. Där man köper en ny lastbil så får man också en rejäl rabatt för att ställa om transportsektorn. Det är betydligt effektivare. Tittar man på flygskatten så säger ju utredningen själva att det här kommer få en neutral klimateffekt. Kanske till och med negativ för att man väljer bilen istället. Hur kan man föreslå två såna här så kallade klimatskatter när det inte är bra för klimatet? Det här är bara symbolpolitik. Jag vill föra en effektiv klimatpolitik som ger resultat. Det gjorde den under Centerpartiets regeringstid, och vi fortsätter utveckla våra förslag för att vi tycker att vi ska ha en offensiv, hållbar klimatpolitik. Det ska gå hand i hand med jobb och tillväxt och landsbygd. Det är så vi bygger ett hållbart samhälle framåt. Varsågod. Först frågan om välfärden. Annie Lööf säger att vi kommer att få färre privata aktörer. Jag tror vi kommer att få det. Jag tror att vi kommer att ha färre riskkapitalbolag, helst inga alls. Färre börsnoterade företag som äger skolor, helst inga alls som gör det. Och jag tycker att det är bra, därför att vad gör ett företag som är på börsen när börskursen faller? Jo, man skär ner för att få upp börskursen och öka avkastningen till sina ägare. Och jag vill inte att man ska sparka lärare i Sverige för att man ska få upp börskurserna i Stockholm. Jag tycker att det är fel. Jag tycker det är fel sätt att se på skolan. Sen det här med att de privata har bättre löner. Det ser lite olika ut i olika branscher, ska jag medge. Men äldreomsorgen är inte så, Annie Lööf. De får ungefär runda slängar 2000 kronor mindre i bruttolön i privat äldreomsorg. Och det är kvinnor som tjänar 24 000 och 25 000, jobbar hela sitt liv och får en usel pension. De är värda de här pengarna. De ska inte gå i fickorna på riskkapitalbolagen. Och det är inte så att det går att säga att det här företaget, det är så välskött, det är ingen risk för konkurs. Ser du vad med BB Sofia i Stockholm? Ja, det var många som trodde på det. Men de tyckte inte de tjänade tillräckligt med pengar. Lägger ner en förlossning. Ta hela JB-koncernen med skolor. Många tror att det är en förkortning av Jan Björklund, men det är det inte, utan det är av John Bauer-skolorna. De var också sedda som välskötta, men de lämnade tusentals lärare och elever i sticket. Vi kan inte ha en skola som fungerar på det sättet. Sen klimatet. Jag håller med om att en kilometerskatt, jag tror att den är nödvändig. Också därför att nu slås schyssta, bra svenska åkerier ut av skojeriföretag som utnyttjar chaufförer från andra länder. Men man måste inse allvaret med klimatfrågan. Vi har några få år på oss att lägga om kursen. Det är mycket, mycket bråttom. Och det innebär att man ibland också måste ge liksom obekväma besked. Vi måste äta mindre kött. Jag tycker om att grilla på fredagskvällen, men vi måste äta mindre kött. Det är så. Och då måste man som folkvald våga säga de här sakerna. Och det är samma sak med flygskatten. När ni åker och tankar bilen, då betalar ni mycket skatt. Det vet ni när ni står där med pumpen. Men flyget har noll skatt. Hur rimligt är det att affärsresenären inte betalar någon skatt på flygbränslet, men ni betalar skatten i tankar på macken i Karlstad? Jag tycker att det är helt orimligt. Men ta de pengarna och sänk priset på SJ.
Låt det bli så att det alltid är billigare att ta tåget när ni ska någonstans inom Sverige eller till Köpenhamn eller så, än att ta flyget. Det är då människor känner att man också har en nytta av det här hela. Och man måste våga ta de här stegen, men ni tvekar ju hela tiden. Nej, men vi vågar ju ta stegen när de har effekt. Det var ju det som var min poäng. Vi åkte båda tåg hit, jag och Jonas, och vi åker tåg till många olika ställen. Jag vill satsa mer på tåg än vad han vill. Så det är liksom inte det handlar om. Utan detta handlar om, vad finns det för ekonomiska styrmedel som sänker utsläppen, som ökar det förnybara, som är bra för miljön och klimatet? Och då säger ju de som har tittat på både flygskatten och kilometerskatten att den har inte den effekt som vi vill. Man måste alltså göra annat, och jag står inte tomhänt här. Jag har en rad olika förslag som jag skulle vilja ha istället för att styra om flyget till mer biobränslen till exempel. För att se till att flyget verkligen tar sitt ansvar för att bära sina kostnader. Det är klart att de ska göra det, men den flygskatten som nu ligger på bordet och som ni ska genomföra, den har ingen klimateffekt. Den släpper ut, eller minskar utsläppen med 0,2%. Det är lika mycket som arbetsredskap och gräsklippare släpper ut i Sverige under ett år. Alltså knappt ingenting. Tittar man på lastbilskatten, ja, men jag vill också ställa om transportsektorn. Men den här ställer ju inte om transportsektorn. Det är ju bara ett skatt på avstånd. Det är ju förmodligen därför som sossarna och Miljöpartiet har pausat detta. För att det ger ingen effekt. Istället så tror jag att det vore bättre att ge en rabatt till de som ställer om fordonssektorn och som köper nya klimatsmarta lastbilar, som ser till att gynna den förnybara bränslet som man lägger i tanken, så att man inte tankar fossilt utan att man tankar förnybart. Där tror jag vi kan få en väldigt viktig del, och det är det som är den gröna omställningen, inte symbolpolitik som låter fint, utan jag vill föra en politik som gör skillnad för klimatet och som gör skillnad i människors vardag. Ny fråga. Sjukvården lider ju av personalbrist. Läkare springer stafett, sjuksköterska saknas, semester ställs in. Min kära mor har inte lyckats pensionera sig som sjuksköterska, kan meddela, även om hon gärna skulle vilja göra det. Vad ska vi göra för att minska personalbristen? Jonas vill börja. I grunden handlar det om att kvinnors arbete är systematiskt undervärderat i Sverige. Om ett yrke är kvinnodominerat, som sjuksköterskeyrket är, då har man lägre lön än om det hade varit manligt dominerat. Tidigare när jag hade ett vanligt hederligt arbete och jobbade på Volvo lastvagnar, då var jag metallarbetare. Jag tjänade mer pengar än min fru som var sjuksköterska. Hon hade 3 års akademisk utbildning. Jag hade ingen akademisk utbildning alls. Det är ju en del av den här stora orättvisan. Det måste vara slut på rean på kvinnors arbete. Det är faktiskt det stora problemet. Det hänger också ihop med arbetsvillkoren, att det är för tungt, att det är för stressigt, att man inte orkar arbeta heltid. Och då måste man satsa på välfärden, att man har tillräckligt många arbetskamrater, att man har rätt till fortbildning, att man får en lön och en pension som är värt allt det man lägger in i det hela. Och då måste man låta välfärden kosta. Man måste betala det som den faktiskt är värd. Och vi har en rad konkreta reformer. Dels så gör vi satsningar på välfärden på kommuner och landsting. Sen har vi reformer som att vi tycker att specialistutbildningen för sjuksköterskor, den ska vara betald, precis som specialiseringen för läkarna är, så att det faktiskt lönar sig att utbilda sig. Och vi vill göra de här mycket konkreta satsningarna, därför att annars så kommer folk att jobba i Norge, att gå ner på deltid, att välja en annan yrkesbana istället. Slut på rean. Varsågod, Annie. Nej, men jag delar väldigt mycket av Jonas Sjöstedts analys här, för det handlar om att de yrken som tidigare varit i en väldigt kvinnodominerad sektor ses med andra ögon än de som har varit mansdominerade, och det måste vi bryta. Och det handlar i grund och botten om jämställdhet och feminism och att se till att vi får mer jämställt samhälle. Då handlar det om hur lönerna ser ut, hur arbetsvillkoren ser ut, hur möjligheterna att kunna göra karriär eller att kunna byta arbetsgivare ser ut. Jag har en syster som är sjukgymnast och jobbar inom landstinget i Jönköping. Att hon nu, efter många år som sjukgymnast, får gå en ledarskapsutbildning och kompetensutveckling. Det är ju fantastiskt. Och det ger ju henne en morot att jobba vidare, precis som det ger många andra, både kommunalt eller privat anställda, undersköterskor, sjuksköterskor. Så kompetensutveckling inom välfärden tror jag är jätteviktigt. Vi satsar ungefär 12,5 miljard för att stärka välfärden varje år. Och även 4-årsperiod så blir det då 10 miljarder mer än vad Vänsterpartiet och regeringen satsar. Och vi gör inga öronmärkta pengar. Det gör också regeringen till olika delar, utan vi ger de här pengarna till kommuner och landsting för att kunna satsa på det de tycker är viktigt. Och jag utgår ifrån att man till exempel i Västernorrland då kan använda 15 miljoner till att se till att BB
är kvar och att det kan vara där. Här i Karlstad kanske man behöver lägga pengar på lokal infrastruktur eller på skolor, vad vet jag. Men att man tillåter lokala och regionala politiker att lägga resurser på det som är viktigt för just den kommunen eller den regionen. Det tror jag är väldigt viktigt. Så att satsa på välfärden, ge stimulanser och pengar, men se till att de personerna som idag har jobb faktiskt får kvar dem. I Värmland idag jobbade 5000 människor på privatdrivna äldreboenden, förskolor, skolor till exempel. Vad händer med dem vid årsskiftet? De här 5000 människorna i Värmland som jobbar på det här när Jonas Sjöstedts förslag går igenom. Det kan blir berätta. De av med jobbet då? De får fler arbetskamrater. Det är det som händer. När man använder alla pengar till verksamheten, de har råd att anställa fler lärare och sjukvårdare. Men du skämtar, så om ni driver företag i konkurs så kommer det inte innebära något, för de kommer få fler kollegor. Eller ska kommunen anställa alla dem? Men vilka pengar då? Vem tror du betalar deras löner? Jo, det gör skattebetalarna. Men en del av de pengar man betalar till de här, de går inte till de anställda, utan de går till företagets vinster. Om alla pengarna används rätt, då finns det pengar till mer arbetskamrater och bättre arbetsförhållanden. Därför att det är ni som står för hela kalaset. De bjuder inte på någonting. Sen är det så här att senast när vi hade debatt, Annie Lööf och jag, så sa hon det här också. Vi satsar så mycket på välfärden. Vi satsar mer än regeringen. Jag tyckte det lät så konstigt. Hur får de ihop det här? Så jag pratade med Ulla Andersson som sitter i finansutskottet för oss. Och kvar, nej, sa Ulla. Har du inte läst tabellen? Det hade inte jag gjort. Det hade Ulla gjort. Och då gjorde jag det på vägen hit. Centerpartiet minskar anslagen till sjukvård och socialt arbete med 5 miljarder kronor i budgeten. 4 miljarder drar man från ekonomisk trygghet för sjukskrivna och funktionsnedsatta. 7 miljarder från arbetsmarknad, däribland de viktiga utbildningarna. 2,7 miljarder från utbildning och forskning, bland annat Karlstads universitet. 5,5 miljarder till stimulans för bostadsbyggande. Nästan allt vi lägger på att bygga hyresrätter. Så Annie Lööf, det här stämmer ju inte. Ni skär ju i välfärden för att sänka skatterna för de som redan har mest. Ja, tänk om det vore så. En sista replik, sen ska vi släppa in publiken. Hans replik hade ju funkat om jag inte hade sagt det jag sa innan, nämligen att vi lägger ju istället det på generella stöd ut i kommunerna som jobbar med välfärden för att de ska kunna prioritera det som funkar i Karlstad, i Värnamo, i Umeå och i Östersund. För det är olika behov finns. Där lägger vi vårt krut. Och sen är det så att jag tycker 5 miljarder i byggsubventioner till storstäderna är fel. Så det står ett minus 5 miljarder på byggsubvention i Centerpartiets budget. Och istället så har vi ett återställt rotavdrag i hela landet. För vi vill satsa på hantverkare i Värmland, i Norrbotten, i Jämtland och i Småland. Och att de får möjligheten att driva sina företag, ofta landsbygdsföretag. Elektriker, byggjobbare och liknande. De tar man mellan 6 och 7 miljarder ifrån nu. Och lägger det på byggsubventioner inne i de större städerna. Det tycker jag är fel regionalpolitiskt, och därför gör vi den prioriteringen i Centerpartiets budget. Mm. Bra, så långt. Nu har vi spenderat väldigt snabba 45 minuter. Jag hoppas ni håller med mig. Men nu ska vi släppa in er. Och jag ska säga också, vi har haft en välfärd och en klimatdebatt på en gång. Ja, båda två samtidigt. För ni sköt mig i höften på den. I vart fall, vi släpper vi gärna in publiken. Och jag tänker att vi tar två frågor i taget och sen så försöker vi svara dem från scenen på det sättet. Ställ gärna frågan så att det passar för båda partiledarna mest intressant. Och vi har Helene och Anna på sidorna med mikrofon. Vilket innebär att vi spelar ju in det här, så ni måste ha mikrofonen. Så vi får hjälpas åt att skicka dem åt mitten om det behövs. Och ska vi se, vi har lite händer upp. Ja, vi har en lång hand högst upp där. Vi börjar med dig. Hon har micken där. Ja, tack. Vi börjar med dig. Tack så mycket. Som samtliga här och som ni två säkert vet höll Nederländerna val igår. Och resultatet blev positivt för socialister, gröna och liberaler faktiskt. Men den viktigaste detaljen däremot, det var att ögerpopulismen inte fick sin förväntade seger. Och jag tror att båda av er är jätteglada över det. Så mina frågeställningar är följande. Hur ser ni två på detta valresultat ur ett EU- eller europeiskt perspektiv? Och har vi en chans att bromsa SD under vårt kommande val 2015 med gemensamma krafter oavsett partier eller block? Och det var ju två frågor, så jag tycker vi tar dem med en gång. Vill du börja, Jonas? Ja. Alltså vi kommer aldrig att medverka till att SD får någon politisk makt. För oss är Sverigedemokraterna ett rasistiskt parti. Där går en tydlig gräns. Jag kan jobba med... Ja, det är bara så.
Jag och Annie Lööf, vi har olika syn på massa saker. Jag tror att vi skulle ha väldigt svårt att regera ihop, men vi kan göra på en sakfråga. Jag tycker att det är rimligt att man kan göra det, men rasism det är någonting annat. Det viktiga med valet i Nederländerna är att det visar att det finns ingen automatik i att rasisterna vinner. De förlorade i Österrike, de förlorade i praktiken i Nederländerna för de gick inte fram som de hade tänkt och de kommer att förlora i Frankrike. Jag tycker att det är oerhört viktigt. Jag tror att vi gör det bäst genom två saker. Det ena är att visa att det är skillnad mellan vänster och höger i den politiska debatten. Att det finns rimliga politiska alternativ. Och för mig handlar det om att visa att vi kan ha ett Sverige som är jämlikt och rättvist. Med en ekonomi som arbetar för alla, inte för de som redan bara har det bäst. Annie? Jag blev faktiskt väldigt glad igår kväll när jag såg de första valresultaten komma när jag satt hemma i tv-soffan, för jag ska erkänna att jag var lite orolig för att de opinionsmätningar som har varit under det senaste året har ju visat att Geert Wilders parti skulle bli ganska stora. Jag har två systerpartier i Holland. Dels de som har premiärministerposten, VVD, och sedan ett grönt socialliberalt parti som heter D66. D66 gjorde sitt bästa val någonsin, vilket är fantastiskt. VVD tappade, men kommer behålla premiärministerposten och vi kan fortsätta ha en stark, förhoppningsvis då, liberal regering. För det som var så häftigt i Holland var att alla partier har sagt att man kommer inte släppa in Geert Wilders i värmen, och det är jag väldigt stolt över. Den andra delen om hur vi ska kunna bromsa Sverigedemokraterna. Den är svår, men jag tror att såna här debatter är viktiga. Att det finns olikhet inom politiken så att det inte blir alla mot Sverigedemokraterna. Jag tror att de gynnas av det. Jag tror att det är viktigt att visa på att det finns ideologiska skillnader mellan oss andra partier. Men att vi har olika värderingar, men vi kan göra upp i olika sakfrågor. Jag tror också att det handlar om att det behövs fler politiska ledare som är tydligt värderingsdrivna. Som vågar visa ledarskap, som vågar ta kontroversiella beslut och som vågar ta debatten. Och jag tar mer än gärna debatten med Jimmy Åkesson. Jag gjorde det strax innan jul. För att när man tar debatten med honom i sakfrågor, så är han ganska tom. Vi hade en klimatdebatt, vi hade en integrationsdebatt och jag upplevde att han var ganska mållös på en hel del av de frågorna. Och det tycker jag är viktigt, att vi också tar debatten med dem. Jag tänker inte förhandla med dem, jag tänker definitivt inte sitta i en regering med stöd av Sverigedemokraterna, och för mig är det en grundläggande princip. Då har vi en fråga här från rad 3. Tack för ordet. Jag vill rikta min fråga framförallt till dig, Annie, men du får ju även såklart göra ett inlägg också där, Jonas. Jag undrar huruvida du är beredd att innan 2018 lägga en gemensam alliansbudget. Mm. Jag hade gärna lagt en alliansbudget igår. Jag hade gärna lagt den imorgon också. Jag har inga problem med en alliansgemensam budget, för jag vill ju ha en alliansregering. Jag tror att det skulle vara den bästa lösningen för Sverige just nu. Att få en regering som med kraft kan göra förändringar som Sverige behöver. Men om man lägger en alliansbudget nu, så kommer det med största sannolikhet vara så att Sverigedemokraterna kommer rösta på den. Då kommer man fälla regeringen, och lägger man en budget och får igenom den, så måste man vara beredd att regera på det underlaget. Och det är inte jag. Jag är inte beredd att regera med stöd av Sverigedemokraterna. Utan jag vill ha en långsiktig alliansregering. Skulle vi göra det som nu är på tapeten, då skulle det innebära att man fäller regeringen i december. Det blir nyval i mars-april, några månader innan de allmänna valen. Jag tror att vi kommer uträtta väldigt lite under de månaderna. Jag tror att det är bättre att lägga fokus på att komma överens om en tuff och offensiv alliansagenda. Vad vill vi göra när vi vinner valet nästa år? För det är ju nästa år. Vad vill vi genomföra reformer under de kommande 4 åren? Och hur ska vi göra det? Och då behöver vi se till att alla 4 partier växer. Och att markera att en röst på Sverigedemokraterna är en röst för en fortsatt Stefan Löfven-regering. Man måste rösta på alliansens 4 partier så att vi blir större än de rödgröna. Då får man en ny regering. Det var ju inte en fråga till dig, Jonas, egentligen. Vad tycker du, Jonas? Ja, ska du lägga en alliansregering? Vi har inga planer på att lägga en alliansbudget, det kan jag lova. Vi är ju det oppositionsparti i riksdagen som har sett till att Sverige har kunnat gå och styra de här åren. Vi har förhandlat med regeringen, vi har gjort en statsbudget, vi har gjort Sverige lite mer feministiskt, lite mer grönt, lite mer rättvist. Vi skulle ju vilja göra mycket, mycket mer. Och vi hoppas kunna fortsätta att styra den ekonomiska politiken i Sverige, och vi tycker att det går bra. Och jag tycker att det Annie Lööf säger är någonting viktigt. Därför att om man gör sig beroende av ett parti för att ha makten, då ger man det partiet makt.
Låter man Sverigedemokraterna vara det parti som bestämmer vilken budget som gäller i Sverige och vem som är statsminister, då har de ett avgörande inflytande. Det är så. Så är det. Och jag tycker att det hedrar Annie Lööf att hon inte är beredd att ge Jimmie Åkesson den makten. Det här landet är ett fint land. Jag vill inte att det ska styras av en kombination av Anna Kinberg Batras råa högerpolitik och Jimmie Åkessons rasism. Vi är värda så mycket bättre. Bra. Då har vi en fråga från tredje raden igen. Hej, jag heter Melinda From och idag representerar jag Paper Province här i Värmland. Vi befinner oss ju i skogens epicenter. Det finns ingenstans i Sverige där det finns så mycket investeringar inom skogsindustrin eller så många testbäddar etc. Och därför har jag en fråga till er. Hur kommer man att agera mot att påverka EU i det här förslaget mot avverkningstak? Det är den ena frågan. Den andra frågan är, hur kan vi säkra att skogsägare kan bruka sin egen skog? Det här är två väldigt viktiga frågor. För i grund och botten handlar detta om hur man ser på äganderätten. Och för Centerpartiets del så kan vi inte godta ett avverkningstak, till exempel. Vi tycker att det är också viktigt att se att ska man skapa en hållbarhet i Sverige, ska man se till att bruka och nyttja de resurser vi har, så måste man se till att bruka dem utan att förbruka den här klassisk centervärdering. Och det handlar om att de markägare som finns i Sverige idag som äger skogen, de är så mycket bättre än om man ritar in Sverige helt i naturreservat. Det är klart att vi ska ha naturreservat och vi ska skydda skog. Det är en viktig del i miljöpolitiken. Men vi kan inte bortse ifrån vad enskilda markägare gör för den skog de äger och känner så mycket för. Den ena viktiga delen. Då talar vi om den småskaliga markägarperspektivet. Där är äganderätten helt central. Och jag är orolig för att regeringen nu utmanar den. Och att man kränker äganderätten på det sättet. Den andra viktiga delen som du tar upp, det handlar också om att se skogen som den stora industri som det faktiskt är. Det är vår största och viktigaste exportbransch. Det är också, den finns på landsbygden. Det är miljardindustri. Jag invigde för några år sedan i Skoghall en stor investering. Och nu vet jag att man gör mer miljardinvesteringar här i närheten av Karlstad. Det är fantastiskt. Att man investerar och skapar jobb på orter utanför de större städerna. Så skogen är en viktig miljömotor, men det är också en viktig jobbmotor runt om i landet. Ja. När det gäller skogen tycker jag inte att EU ska ha någon skogspolitik. Jag tycker vi kan avgöra den själva. Jag tycker inte man behöver centralisera makten. Jag tror att vi gör det bäst i Sverige och Finland, de länder som är stora skogsländer. Och jag tycker egentligen samma sak om jordbruket, ska jag säga. Jag ser inte poängen med att centralisera jordbrukspolitik över hela Europa. Sen tycker jag vi ska ha ett livskraftigt jordbruk i Sverige. Och vi måste ha en politik för det. Vi har en god tillväxt i den svenska skogen. Och det är viktigt att vi har en virkesreserv. Men vi har också miljöutmaningar. Och de måste vi ta på allvar. Och jag tror att vi löser dem liksom bäst på hemmaplan. Om vi vill stärka skogsindustrin, och det tror jag är helt centralt, så tycker jag att vi ska utveckla dess grönaste sidor. Vi kan göra en stor del av bränslena i Sverige från restprodukterna av pappers- och massaindustrin, ifrån svartluten, ifrån talloljan och annat också. Vi använder en bråkdel av det, vi eldar upp det, vi kastar bort de här sakerna idag. Men där finns tusentals jobb i Skogssverige och mycket pengar att tjäna för de som äger skog och för de som äger skogsindustrin också. Jag tycker att det är den vägen som vi ska gå, men vi kan göra det utan att EU styr det. Hörrni allihopa, vi börjar närma oss slutet på den här debatten. Jag tycker att hoppas att ni tycker att det var lika intressant som jag har tyckt. Och vi ska givetvis tacka de här två partiledarna med en riktigt varm applåd, eller hur? Och det kommer också blommor. Ja, får jag dela ut det? Tack så mycket. Tack och tack så mycket. Tack. Ja, det är klart. Mårbacka. Tack så jättemycket för att ni har kommit allihopa. Och hoppas ni kommer nästa gång de kommer hit också. Ha det gott.
time passes, but the dark remains. And I was feeling like a little child, but I am owed to place blame on that lioness-esque woman who will.